Farmen Afrika presenterades av Kopparbergs päronsider, värktabletten Ibumetin, Apollo och Blocket.se. Vistelsen i Afrika frestar på. Och det surrade, det var någonting som flög in i rummet. Det går inte att spara maten. Nej, allvarligt alltså, det där är... Det var ju nästan bara slänga. Typ Max glider fram och börjar ge mig order liksom. Jag tror att det blir en sån jättekonflikt här. Då lättar det. Farmen Afrika, måndag klockan 7 i TV4. Förbered dig för sportlovet. I helgen är det premiär för nya upplevelsepaketet till Saab 9 3 och Saab 9 5. Välkommen till din Saab-handlare. Av fyra borsta för hårt. Nya Jordan Click. Säger ifrån när du tar i för mycket. Prova Becells tre nya bredbara och krämigt goda pålägg. Ett hälsosammare sätt att njuta. Jazzkille, rockstjärna, klassisk virtuos. Hans drömmar inspirerar oss att utveckla en mjukvara som hjälper honom att utnyttja sina möjligheter. De är ju obegränsade. Tidigare ikväll så kunde vi alltså för första gången träffa årets nya farmare och se dem göra sig bekanta med gården i Sydafrika där de ska tillbringa många veckor tillsammans. Farmen Afrika är ett faktum och missar ni kvällens avsnitt så går det bra att ta igen det nu på söndag förmiddag klockan 11. Här och nu i fyran ser vi sista delen av Hamilton.